Det är premiär för Birka Gotland. Ni ska få följa med mig på premiären från Stockholm till Mariehamn. Vi börjar med att checka in. Nu har jag checkat in och nu ska vi kliva ombord på Birka Gotland. Dags från hytten som är på däck 7 eller 8. Nu blev jag osäker. Då kollar vi in hytten. Vad är det här för en hytt? Jag har aldrig haft en sån här stor hytt. Det här är nog etagesviten. Ja. Välkommen till etagesviten. Jag ska bara hänga av mig och packa upp. Och sen kollar vi in hela hytten. I hytten finns en tv-apparat. Och här är tre fåtöljer. Och ett bord. Och vad är det här? Jo, det är ett välkomstpaket. Det är det alkoholfria alternativet. Lite lint choklad. Och en alkoholfri martini. I garderoben på det första däcket. Finns lite galgar och ett säkerhetsskåp så ingen snor mina saker. På nedre däcket så hittar jag en liten spegel, telefon, skrivbord, eluttag, makrons, glas. Och vad är det här för någonting? Jo, det är badpaketet. Liten välkomstpaket igen. Här får jag två stycken Coca-Cola, lite hallonbåtar och chips. I hytten finns också en papperskorg och ett kylskåp med fria drinkar. Lite vatten, Coca-Cola, Fanta, Lappenkulta och kava. På det nedre räcket finns en liten soffa med kuddar och ett bord. Och så kollar vi in den första toaletten. Den här toaletten har en liten spegel, handfat, pappersmuggar och en toalett. I hytten finns en rullgardin som vi kan dra upp och ner. Den här hytten är lite annorlunda. Det är så att den här hytten består av två olika våningar. Så vi har sett nu den nedre våningen. Men nu ska vi gå upp till den övre våningen. I hytten finns en fåtölj och sitter en stor dubbelsäng. I den här dubbelsängen sitter också badrockar. Och handdukar. Och självklart är det dubbla kuddar i hytten. Här finns också en till tv-apparat. Ja, det är två tv-apparater i hytten. Och en liten fåtölj och hårtork. En litet skrivbord, spegel, eluttag och en till hytttelefon. Du som trodde att det fanns en till kylskåp i hytten, du har fel. Den här lådan är tom. Här finns också en till garderob. Den ser likadan ut som den förra. Liten hatthylla och galgar. På varje däck finns också en kapsylöppnare. Och så kollar vi in den andra toaletten.
Här var det en pool med bubblor. En bubbelpool. Och så finns handfat. Ja, det är vanligt. En spegel, pappersmugg, toalett och en jättestor dusch. Som ni ser finns det en dörr här. Så jag kan kliva ut på däck 8. Men jag kommer inte in. Jag kommer bara in på 7:an. Men jag kommer ut på både 7:an och 8:an. Lite annorlunda. Vad tycker ni om min etagevit? Är den fin? Jag är i hytten högsta betyg. Men nu ska jag till backstage. För kaptenen är där. Och han ska klippa bandet. Skål! Då ska vi överlämna saxen. För nu är det ett väldigt, väldigt fint och magiskt ögonblick som ni ska få vara med på. När vi nu inviger Östersjöns bästa nöjeskryssare, Birka Gotland! Nu har Birka Gotland äntligen lämnat kaj och kommit ut på havet. Vi tar vägen mot stranden, vi som aldrig setts för. Att du vågar gå med mig ifrån trängsel och vind. Det var enkelt för båda, bara öppna en dörr. Och sommarnatten är från och men ut inom in. Med en suck rullar vågorna in. Då har vi kollat in etagesviten och nu åker vi till Mariehamn och jag ska till körsalen för buffé.
Nu äter buffé. Och dags att besöka tax-free. Det är ju skattefritt. Jag var på tax-free och jag köpte lite Toblerone, en vit minivariant. Sen köpte jag också Birka Gotlands Yatzy-spel. Och går du in på min hemsida, då kallar jag hem Yatzy som dataspel. Köpte också lite lakritsremmar från Fatser. Det är gott med inte bara Toblerone. Sen blev jag lite besviken, det fanns ingen penna i den. Så en Birka Gotland-penna. Och så avslutning blev det 3 stycken kalfatcher chokladbitar. Ja, det här är verkligen en bra fynd tycker jag. Är du medlem på min kanal, då får du se också att du har en sisad tvåhut på Birka Gotland som extra klipp. Glöm inte att prenumerera på min kanal och nu vill följa med mig till Höga Kusten, Riga, Ystad, Visby och Bornholm. Och nu är det dags att besöka Backstreet. Idag är det Strykbäs och Elisa Lindström. Ett band som bildades 1959 i Kungälv. Hetare än någonsin har vi fått med oss på denna premiärkryssning. Ge en varm applåd till inga mindre än Strykbäs!
Ja, vilken premiärkväll vi hade med Birka Gotland. Jag är nu i hytten och ska lägga mig. Då ses igen, då är det morgon och vi kommer till Mariehamn. Men nu är det godnatt. God morgon! Vi ankommer nu till Mariehamn. Här lägger vi till en timme och sen åker vi tillbaka till Stockholm. Vissa kliver på, vissa kliver av. Vi lämnar i Mariehamn och åker tillbaka till Stockholm. Och det är frukost. Efter frukosten är det dags att besöka spa-avdelningen.
Ytpriset för sviten så ingår brunchen. På brunchen, du får en varmrätt och efterrätt till bordet. Jag beställde en steak and fries och pannkaka. Ombord kan du också äta på kompaniet. Jag beställde en ribeye med pommes och pepparsås. Vill du fika? Då gör du det på The Lobby. Det kan säkert fast kaffe och te på sviten. Men du har ordnat så att du får fritt kaffe och te på alla serveringsställen. Ombord. Du kan också handla på details. Då är det dags att njuta av solen på terrassen. Kan du äta, dricka, springa och lyssna på musik. Birds are really dreaming. Oh, baby,
sjunger vi då. Corina, Corina. Corina, Corina. Corina, Corina. Hello, you so. I left Corina way across the sea. Dagens första bris. Att följa vindens första ring känns rätt på något vis. Vi blåste friskt på nämnde fjärd. Vår fart var jämn och god. Och då just då blev jag ett med ditt rike. Då sjöng det i mitt blod. Jag älskar dig och grönskande skärgård, mitt ljud i blåa hav. Du gör mig så oändligt rik, kan du säga vem som gav? Ingen kryssning utan besök i baren. Dags att besöka seglarbaren. And I know one thing, it's time for myself. Flat on my face, I pick myself up and get back in the race, that's life. I tell you, I can't deny it. I thought of quitting, but my heart just ain't gonna buy it. I didn't think it was worth a try. I jumped right on a big bird. I fly. Ombord kan du gå på konferens. Nu ska jag försöka utöka min resekassa på kasino.
Och när han kommer vi till Stockholm och det är dags att kliva av. Bästa passagerare, MS Birka Gotland anländer till Stockholm om cirka 15 minuter. Landstigningen kommer att ske via däck 5 vid lobbyn på babords sida i förliga delen av fartyget. Vi hoppas att ni har haft en trevlig kryssning och hälsar er hjärtligt välkomna åter. Dear passengers, MS Birka Gotland will arrive to Stockholm in approximately 15 minutes. Disembarkation will take place from deck number 5 on port side by the lobby in the forward part of the ship. We hope you have enjoyed your stay with us and we hope to see you back again soon. Jag hoppas att du gillade premiärturen i Birka Gotland. Ge filmen då tummen upp och prenumerera om ni inte gör det. Klicka i klockan. Gillar du den här filmen? Kolla också in du åker med Cinderella till Mariehamn. Det här är Alexander Williamson på YouTube.